Programledaren Jesper Aspegren är i Floda för att titta på en unik samling silverföremål. Han är där tillsammans med Antikrundans silverexpert Jan Ribhagen som har lovat att värdera samlingen. Väl framme möts de av samlaren själv, en snäll men lite förvirrad gammal man som bjuder in de båda antikexperterna. Det är så spännande att se det. Hej, hej. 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 Ja. Just det, hej. Jesper, ja. Folke Arvidsson. Hej, vad heter du? Jan Ribhagen. Vilken tur att ni kom idag. Ja, ja. Jag är sällan hemma. Jag är mycket ute och reser. Ja, ja. Det hade varit väldigt bra om vi hade avtalat en tid, men... Ja, Håkan hade avtalat tid. Min son har talat med dig. Ja. Han har talat med dig. Har han sagt något till mig? Har han sagt... Ja. Jag känner det som en stor ära att ni kommer och hälsa på. Varsågoda och stick på här då. Det är ett gammalt hus det här. Ja, men det är trevligt. Ja, trappan håller. Ja, det kanske inte håller för mig, men för jävla håller. Ja. Varsågoda, ni kan hänga av er här. Jag vet inte om vi behöver det. Här är ett litet rum som jag har lite... Som ett litet kombinerat arbetsrum och man kan... Ja. Varsågod, sitt. Sitt. Tack så mycket. Sitt nu med ner så ska vi se. Jag har en silverkanna som min hustru och jag är väldigt stolta över att få äga. Jag ska försöka gå och hämta den där. Jag har den i ett annat rum. Ja, okay. Sitt ni kvar så länge. Ursäkta mig. Ja, det är inga problem. Ja, det är sant. Jaha, han gömt ner i trädgården. Men alltså... Står du garvar? Nej, bara garvar i backen. Han kanske har sett det garvar nu. Men du får gå ut. Nej, vi går ut. Sitt. Han tappar ju min. Ta med den. Ja, du är som kompis. Ja. Kanarna är ute. Jag kommer med en gång. Ja, det var. Just det. Jesper, varsågod och sitt igen. Tack. Ursäkta mig. Det är inga problem. Ursäkta mig. Silverkannan. Just det. Ursäkta mig. Ursäkta mig. Ingrid, välkomna. Hej, välkommen. Det här är också jag. Välkommen. Har ni inte fått något att dricka? Nej, jag är så nöjd. Alltså, vi har just ätit lunch. Ja, men min man, han skulle ju ha serverat det något. Nej, men vi satt här och beundrade den här jaktbägaren. Den var ju jättetrevlig. Ja, de var jättefina. Ja. Men se, han är lite glömsk. Ja, så, han är lite virrig. Har ni märkt det? Ja, nej, men det är ingen fara med det. Nej, han är så gullig för övrigt så att han är så fin gubben. Ja. Men då ska jag gå ut och sätta på lite kaffe. Ja, tack så mycket. Ja, tack. Jag återkommer. Tack. Jag är ledsen, jag kan inte finna min kanna. Men din hustru var just här, hon kanske vet vad den är. Min fru Jesper. Hon har varit inne hos er här redan. Ja, vi har pratat med henne. Ja. Kassaskåpet! Ja, det är bakom det där ju. Ja. Kombinationen. Ja, just det. Kombinationen. Min fru. Det är min fru som är kombinationen. Ja, just det. Hennes födelsedata. Det här. Ja, jag ska titta bort. Ja, vi tittar bort. Och vi hör inte heller. Är ni snälla och inte tittar? Nej då. Han måste ha glasögon för att det här är ju känsliga saker det här. Precis.
jag fick upp den. Det var länge sedan jag hade den här framme. Det här är nog det finaste min hustru och jag äger. Ja, det ser väldigt fint ut. Få människor har sett den. Få människor har hållit i den. Ja. En chokladkanna eller kaffekanna? Ja, en del. Oj, Jesper. Titta på den. Fantastiskt. Känn på den. Fantastiskt. Ja, ni kan gärna titta på den i lugn och ro. En liten stund. Ja, jag är strax tillbaka. 1746. Ja, experten här. Ja, experten får titta på den. Nu vill jag låsa skåpet. Jag behöver inte låsa. Nej, du behöver inte låsa. Jag kan titta på det. Ja, det kan du göra. Tack. Titta där. 68. Håll igen så känner du hela härliga. Sen, alltså som expert vet du, ska du öppna locket där så att det passar lite fint. Och... Ja, ja, det gör det ju. Sitter ju perfekt. Men vad är det? Har han lämnat kvar den, min gubbe? Ha? Lämnat kvar den? Har han ställt den här utan vidare? Den osynliga människor? Ja, det har han. Ja, men den ska jag ha. Den ska vi ha i kassaskåpet. Jo, men den har kommit ur kassaskåpet. Ja, det ska den. Den ska inte stå så okända människor. Nej, men ni står inte oss. Nej, men helt sätter jag den. Ja. Varsågoda. Tack så mycket. Har du bara ett litet glas likör? Ja tack, men vi har redan fått här och jag måste köra bil. Ja, men varsågod. Ja, smaka på den är väldigt god. Ja. Varsågod. Ja, tack så mycket. Är det grön patrös? Ja. Ja. Sätt den här till en lång tid. Jag får en hel lång rad. Det är likör, jag tänkte det kanske skulle... Vi har några glas här redan. Var är kannan som jag tog fram till? Du friställde in den i kassaskåpet igen. Varför då? Ja, det hon ville ha med här. Har hon tagit kannan ifrån dig, Jesper? Nej, då, det är inte farligt. Det är... Han du tittar på den? Du har väl... Ja, vi har tittat på den. Men hämta din hustru nu istället så att kannan får komma fram när hon också är med. Kombinationen. Ni får tro... Ja. Min fru i kombinationen. Min fru i kombinationen. Ja. Ja, det är fantastiskt. Här är den. Är den igen? Varför satte hon in den? Men ge den lite grann. Jag har känt att titta på den. Den är fantastiskt fin. Alltså. Du som kan det här. Alltså. Hittar ni på den? Nej, men sitta där. Det är lika bra. Jo, du ska ju ha reda på den. Yes. Jag har ljusstakar. Ja, visst. Ja. Det här är 250 papper. Vet du om det, tror du? Nej. Vi har ett litet glas likör. Ja, men nu har vi ganska många glas likör här. Ja, men se, ni måste ha den. Den är så god så vi har ganska många. Varsågod. Tack så mycket. Har min mamma helt upp? Ja, men han har varit helt upp. Men han var ute för att hämta dig så att han skulle titta på den här kannan tillsammans också. Ja. Men att han skulle inte göra det, för det hade jag sagt. Det är jag som ska slå upp likören. Ja, så. Oj, ja, okej. Men se, han glömmer. Ja, men det är lätt att göra. Men smaka han inför den goda likören. Ja, det är så fint. Vill jag bara göra det? Ja, tack. Alltså, jag har fått mat. Skål. Ni får ursäkta mig, men våran likör har tagit slut. Min gubbe och jag, vi ska gå in till grannen och få lånat. Nej, men gör inte det, utan det finns, vi har ju massor med likör här. Ja, men så ni måste ha ett glas innan ni är här. Jo, men... Hämtningarna har kommit hit. Men ett glas har vi ju här. Ett glas, vi har ju 8 glas här, så det räcker. Men nu går vi går in till grannen och lånar. Nej, gör inte det. Jag får lås med den här.
bättre. Vad är det här? Kannan. Vad är kannan? Har ni gjort inbrott hos oss och tagit vårt kannan? Nej. Alice, ring polisen. Ja. Kannan. Ja, ring polis. Inbrott på Ljusabal. Du är arresterad.